Jag tänkte bara göra en liten så här life update, för som jag sa i en annan video var att jag hade sökt till universitetet och så, men att jag trodde det var svårt att komma in och grejer. Men nu har jag kommit in, så jag kommer börja plugga på universitetet i höst i Norrköping. Och jag kommer då plugga kultur, samhälle och mediegestaltning. Så det handlar mycket om media och massa roliga grejer. Och jag tror att det ska bli superkul, så jag är jätteexcited. Sen så var ju nästa problem då att, var ska jag bo egentligen? Alltså grejen är att jag bor inte så här skitlångt från Norrköping, men det går asdåligt med, ja, med bussar dit. Då får man åka till typ Linköping och sen till Norrköping och bara, jag förstår inte varför, men ja, så jag började leta lägenhet som en galning och jag vet att det är svårt. Men nu har jag faktiskt hittat den. Så jag kommer flytta till Norrköping också i augusti. Jag får nycklarna den 3:e, så jag ska börja flytta in då. Men jag håller ju fortfarande på då med mitt sommarjobb, så jag vet inte riktigt när jag ska ha tid att flytta, men det löser sig väl. Jag tycker i alla fall att det är sjukt skönt och jag kommer bo mitt i stan och alltså, hur bra är inte det? Så jag hoppas att det blir jättebra. Dock är det ganska dyrt jämfört med vad min lägenhet jag har nu kostar, men nej, men det är förhoppningsvis värt det. Och det enda jag känner är lite läskigt, att jag känner typ inga där, men det är, ja, jag lär väl känna folk, hoppas jag. Man vet aldrig. Men det jag känner så här att i början, alltså det värsta jag vet är att äta själv. Alltså det kanske låter som värsta, inte så stora problemet, men jag verkligen hatar det. Alltså stå och laga mat till sig själv, bara, så äter man den själv. Alltså det är ju så himla tråkigt. Hoppas jag hittar någon så här jättebra kompis så att jag kan äta hos den varannan dag eller något. Nej, men nej. Det löser sig väl. Och så hatar jag att sova själv också. Jag får typ honom som sover hos mig hela tiden. Nej, men det ska nog gå bra. Det är kanske inte så jättestora problem. Men det största problemet är ju faktiskt lösta. Och det är att jag vet vad jag ska göra i höst. Jag ska plugga. I 3 år kommer det ta. Ja. Det värsta är att jag har ju inte haft sommarlov överhuvudtaget. Jag har typ jobbat skitmycket. Jag har knappt varit ledig 2 dagar i rad någon gång på hela sommaren. Så det är väl det jag känner är lite jobbigt så här med att börja skolan och inte ens haft något lov. Men ja. Alltså jag är van och har mycket att göra och jag trivs med det, så det är ju bättre än att inte ha något att göra i alla fall. Alltså jag känner typ också att den här videon blir jätteflummig och jag babblar hur fort som helst. Men ja. Jag vet inte vad mer jag skulle säga. Riktigt. Alltså, jag vill mest bara säga att allt har löst sig så himla bra. Det är bara hoppas på att jag kommer trivas i nya lägenheterna, att det kommer gå bra med flytten och allt sånt där. För jag har ju ganska mycket saker och jag kommer verkligen inte kunna ta med mig allting som jag har här. Så ja, det bara är så. Så jag tänkte att jag får väl typ försöka sälja saker. Lägga vissa saker hos mamma och pappa så länge. Ja, jag kommer i alla fall inte få plats med alla saker helt enkelt. Så, för jag har lite för mycket saker av allt. Och jag tänkte, jag har även så här typ oanvända skönhetsprodukter och grejer. Så jag funderar på om jag ska göra en giveaway. Men då har jag nog den på min Instagram som, jag vet inte om så många av er vet min Instagram. Men jag länkar den alltid typ i slutet av mina videos. Men ja, det kanske är många som stänger av innan, men alltså, den kommer efter jag säger bara hejdå, eller vad jag säger, så kommer det efter. Ja, men så jag funderar på att göra en giveaway eller någonting på min Instagram, så någon av er kan få lite grejer. Eller någonting. Ja, jag vet inte. Jag hoppas i alla fall att det kommer bli jättekul att flytta till Norrköping, att jag kommer få många nya vänner och allt sånt där. Alltså, gud, vad håller jag på med?
Och så ser det lite konstigt ut. Alltså man ser alltid lite så konstigt ut efter att man har varit ute och solat. Men ja. Ja, jag tror faktiskt att jag ska åka och köpa lite flyttkartonger nu eller någonting. Så jag kan börja typ packa ner lite grejer redan nu. För jag känner att det kommer nog ta ett tag. Alltså innan jag har bestämt vad jag ska ta med mig. Vad jag ska rensa ut. Vad jag ska sälja. Vad jag ska ge bort. Vad jag ska lämna hos mamma och pappa. Och ja, ni vet. Så jag känner att jag får nog åka och köpa det nu helt enkelt. Så att jag kan börja. Ja, men det var väl allt jag ville säga. Och ja. Jag hoppas att ni har en superduper bra dag. Och så hörs och ses vi i nästa video. Ha det bra, puss, hej!